Då är du välkommen till första stoppet på Sign, Print och Pack-turnén runt om i Sverige. Och vi är idag hos Profildekor i Sundsvall. Här ser du Antalis som håller på och bygger upp. Och Mikai. For Sign har vi med. Hexis kommer bland annat att ge dig en crash course i hur du gör wrapping. Och har Oki tagit med sig en rad olika produkter. Och deras stora maskin. Här kommer Anders Sjöberg som är chef på bygget. Och här har de sin stora Psycho-maskin också. Där du kan göra repor och trycka tygen och allting sånt. Här ser du exempel på där de har tryckt ut en hel duk här dagen till ära. Välkommen!